Jesus Christus skulle säga. Alla borde rösta. Amen. Halleluja. Det skulle säga att alla borde få inte med på alla händer. Amen. Halleluja. Och när du har kallat så länge om vad som ska göra det. Jesus, kapt Marie, Lomi, det som man ser vad det är jag har. Så du är Allah i den här jävla ribban. I'm gonna make it happen.
Yeah.
We stay humble.